Hej, mitt namn är Ove Valeskog. Jag är regissör för filmen Mareld. Mareld är en metafilm som spelades in sommaren 2018. Ja, det är min egen båt som är med och det kan hända att jag dyker upp i filmen också. Och vem vet vad som kan hända. Det är en växling mellan verklighet och fiktion. Det börjar med ett gäng som sticker ut och semestrar. Men det är också så att man följer ett filmteam som gör den här filmen. Och ju längre in i filmen man kommer desto mer så sammanblandas fiktionen och verkligheten och det blir svårt att skilja dem båda. Jag önskar er alla lycka till och en god titt på Rock Horror Film Festival 2020.